Här är min kaffekvarnstimer. En liten dosa, jättelätt. Det finns en knapp och en skala 1 till 8 där siffran anger hur många koppar man vill mala till vår Mocca Master. Ett enkelt tryck så kommer den som standard välja 4 koppar. Det är det vi brygger mest. Trycker man flera gånger så kommer indikatorn att flytta sig neråt till 3, 2, 1 kopp. Och sen snurrar den runt till 8, 7, 6. Så man bara trycker på här och väljer vilket antalet koppar man ska ha. Sen pausar den lite grann och när knappen börjar blinka så ska man dubbelklicka på knappen. Och dubbelklicket är som en säkerhet så att man inte ska åka av misstag välja fel antal koppar. Och ja, batteritiden på den här estimerar jag vara typ 1 år i alla fall, men troligtvis 2 år. Den kommunicerar trådlöst med en Nexa-brytare som sitter här uppe. I Nexa-brytaren så är då kaffekvarnen kopplad. Så nu har jag stängt av kaffekvarnen på huvudströmbrytaren på sidan. Så då visar jag här, då trycker jag en gång, 4 koppar, 3 eller 2 eller 1 kopp. När knappen blinkar så dubbelklickar jag och det klickar till i den. Och efter ungefär 5 sekunder så stängs Nexa-brytaren av igen. Och det har då kaffekvarnen har då malt kaffe till 1 kopp kaffe.